Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Här kommer snabbt nummer 4, Global Delightful. Får utvändigt 6, Princess Beluga. Sedan är det nummer 1, Microburst. Galopp för 5, Princess Beluga. Då är det 4, Global Delightful före nummer 1, Microburst. Och nummer 5, Global Delicious. Via tredje spår då, nummer 7, Peak of Glory. 500 meter, 1.14,1, 4 Global Delightful med 7 Peak of Glory på utsidan, följd av 1 Microburst och 5 Global Delicious. Sedan 2 Kejsarinnan Sisu som på utsidan har 10 Foxtail Pine. Sedan har vi invändigt nummer 9 Wingate Birgitta, i andra spår nummer 8 Moira Boko. Där bakom nummer 11 Amazon OC. Invändigt 3 Jennifer K och avslutar nummer 5 Princess, nummer 6 Princess Beluga. 1000 meter, 1.14,8, nummer 4 Global Delight för leder, på utsidan 7 Peak of Glory, där bakom nummer 1 Microburst och 5 Global Delicious. Tredje par invändigt 2 Kejsarinnan Sisu, i andra spår nummer 10 Foxtail Pine, har det gått av Moira Bok, och invändigt finns 9 Wingate Birgitta. Sedan är det invändigt nummer 3 Jennifer K, i andra spår 11 Amazon OC och så avslutar 6 Princess Beluga. 700 meter återstår sida vid sida. 4 Global Delightful, 7 Peak of Glory, följd av 1 Microburst och nummer 5 Global Delicious. I rygg där nummer 10 Foxtail Pine som i sin rygg har 8 Moira Boko. Hästarna ska in i sista kurvan. 4 Global Delightful, 7 Peak of Glory. Här kommer 10 Foxtail Pine. Snabb attack från nummer 10 Foxtail Pine som når upp utvändigt tätt ur nummer 4 Global Delightful och 7 Peak of Glory. Där bakom sedan nummer 5 Global Delicious och 8 Moira Boko. Men in på upploppet så leder 4 Global Delightful. Här kommer 10 Foxtail Pine och mellan hästar har vi också nummer 7 Peak of Glory. Nummer 10 Foxtail Pine.